Då tar vi lite SP500 och det är den 18 i tredje. Vi bränner direkt in här i SP500 och det som ofta jag har är ju 15 minuter nu, kan man se här uppe då. Men nu då har jag visat lite, alltså med talet 52 nu då, att det finns, att det går väldigt hårt på det, kan man säga. Och nu vet man ju inte om det ska vara att det faller eller stiger inför sånt tal då, men det är just nu i alla fall. Förut har det varit så där att ja, vissa punkter och sånt då, men som jag har kikat och hittat just nu så är talet 52 och det är alltså att det är 52 kamsix mellan de här slagen exempel då. Och det är inga perfekta slag det. Och det är som exempel idag nu då, som ser ut nu då, kikar man från den lilla botten kan man säga och dagens lägsta så är det ju 52 där. Så men det har ju varit så att det har ju stigit exempel som här då, som faller på och hittar en botten 52 kanske liksom mellan och sen stiger på igen nu då. Och den toppen där kan man säga att det matchar mot den toppen där då, 52. Men nu är det lite sådär, det kommer inte in helt exakt, så frågan är om det är någon, något på gång här. Så, men vi vet ju inte, om det är botten eller om det är, men som det är just nu så är det ju lägre toppar och bottnar och det är ju korta, alltså korta marknaden ända tills man får en signal om att det vänder uppåt igen då. Kika tillbaka lite här. Så jag har ju tagit 52 mellan här och det är 52 här. Det här är 51 då ungefär, men 52. Men det är lite kul när man hittar såna grejer. Och när väl jag hittar lite grejer så brukar jag gå tillbaka väldigt hårt och titta och frågan är om det var 25 det mellan jag. Och sen är det att man vill gärna ha något kul att visa. Så jag har ju visat en hel del om punkter. Hur det går upp och ner. Och som det är just nu då så är candlestick som jag kikar lite på och extra då. Men det som jag alltid haft i min tradingstil. Down botten och ner då 64 candlesticks. Frågan är om vi tar därifrån och dit ner är 72. God damn. 72 och 77 är ju tal som jag pratar om. Och det kan ju vara så att det går ner 72 punkter. Men i den här vållan som är nu så, ja, det är helt sjukt. Från den och dit ner så är det cirka 15% och 15 är hälften av 30 cykeln, så det går det lite så här så, men nu har vi ett häftningspapper som är, ligger runt 22078 ish nivån. Vi gick precis dit kan man säga. Ja. Men kollar man på Paribas så ligger den kvar, så man ska inte förvåna med att det trycker på uppåt. Och sen trycker vi där neråt och stoppar ut där. Det har vi ju sett att ofta går det ju så att den vänder ju kan man säga precis innan. Både Fibonacci-nivåer och ja, som jag loggar av med hälsospappen och stopparna. Allt för att kanske lura in folk ännu då. Och sen kommer den tryckare. Men sen har det varit så att ja, ha som svingposition över nätterna. Det har ju varit inte det bästa, så jag kör nästan fullt på daytrainer och sitter och kikar och det. Vi kan ta en timmes upplösning här. Jag la ju för ett tag sedan diverse zoner. Jag har ju bara brakat rätt igenom. Ja, det är helt sjukt. Sista zonen jag har är ligger från ja, dagens lägsta ner till 2190 nivån. Och 2190 är också intressant på grund av att vi har haft reaktion runt
talet 20, ja, runt 20, 21, 22. Men sen att det är 90 då. Det är ju 30 cykeln kom också in här, så men det hade varit en liten våt dröm om det skulle gå dit ner och sen att det vände, att vi är den yttersta, kan man säga, botten då, och sen att vidare uppåt då, ja. Sen får vi se om det kanske är så att vi går in i en A-våg och sen upp i en B och sen ännu ner. Men jag kan tänka mig efter det här att det blir lite som en V-botten då, kan man säga. Men att det kommer bli, ja, rekyl på vägen, gå sidledes. Typ att det kommer steg upp sakta men säkert. Och sen får vi se vart det tar vägen. Men det är vad jag tycker nu. Känns som det är bara en jävla stor överreaktion på median med coronaviruset här. Men det är vad jag tycker i alla fall. Ja, och köp på mig så jag har inga pengar kvar nu till att köpa aktier. Ja, det är helt sjukt. Så vänder det ytterligare nedåt nu då. Ja, det blir inte trevligt. Så, men åh, fan. Frågan är om vi ska ta veckoupplösningstället här nu då. Frågan är om vi ska ner och testa av den här nivån också. Men men om man kollar i veckoupplösningen och på andra droppen, alltså, då blir det ofta lite kul och sånt. Men det här har ju varit största nedgång på, jag vet inte länge, men jag tänkte om vi ser här, vi kan ta. Men sen på den här längden här kan man säga. Det här tog ju flera. Nu ska vi se här. Från topp till botten där tog det ungefär 16 månader. Och det var ungefär runt 60%. Och att det gått ner så här på, ja, det är ju, hur många veckor är vi inne på nu då? Här är fjärde eller? Ja, fjärde veckan så nu bara har släppt. Ja, någon botten kommer in, hoppas jag avfaller på, men det är ett väldigt bra exempel på att börsen och det gör vad den vill. Och kvittar vad alla experter sitter och säger då. Jag tror fall på, och har ju sagt att det är en jävla överreaktion. Och frågan är om i det stora att det här är en 3-4. Men jag kan också ha fel. Men det är vad jag kör på då. Hoppas på att botten är snart inne och att det vänder på. Ska man sitta och titta på istället och se sina pengar växa. Men i alla fall, talet 52, intressant. Här drog det iväg jävlar mig. Så kul att nämna talet 52, att just nu är det väldigt starkt om med. Den reaktionen då. Och det gäller ju att hitta exempel som. Frågan är om som den och dit 58, 56, 60 kommer också in som 30-cykeln då. Yes, ja, jag nöjer mig så. Alltså innan vi åker sälja tänkte lite nu, för nu har jag ju köpt i botten här så. Bra, ja, vi hörs snabbt här. Hej då!